Nu har vi kommit till Mercedesen igen. Mercedes 220S från 1956. Och ni som har följt det, vi ska ju få den här till att gå riktigt bra den här. Vi har kommit till att vi ska titta på förgasarna. Och nu vill jag varna känsliga tittare för att det här kan bli väldigt tekniskt och jättekul. Så att tänk på det. Varför är det så många skruvar? Varför är det så många länkar? Varför ser en förgasare ut så här? Man kan jämföra den med en amerikansk förgasare på 50-talet. Och den såg inte ut så här. En amerikansk förgasare på det här på 50-talet, det var i princip ett rör med bensin. Man sprutade rakt in i insugningsröret i princip. Hade man stoppat dit en sån här förgasare på en amerikansk bil så hade du sparat en halv liter per mil typ. Så den är riktigt sofistikerad. Den hanterar många saker och bland annat så är det kallstart. Och kallstarten funkar inte som på alla andra förgasare, så här är inget spjäll som stänger igen, utan kallstarten är en helt separat funktion som sitter på sidan om förgasarna med separata kanaler och munstycke då. Sen naturligtvis tumgången, fast munstycke. Och sen så kan du justera blandningen med ett justerbart munstycke då också. Och sen naturligtvis på spjället. Så sen har den en funktion som heter progression. Och det är därför man kallar det här för progressionsförgasare. Progressionen är övergången mellan de olika låglast och fullast. Och där är den här förgasaren speciellt bra. Just i progressionsområdet, alltså övergången mellan de olika. Sen har den då en axpump här. Så axpumpen, den tar hand om en funktion som heter wall wet. Och wall wet, det är egentligen så att när du ger gas, så det som händer är ju att du förlorar vakuumet i insugningsröret. Och allt bränsle hamnar på väggarna i insugningsröret. Så har man ett stort insugningsrör så behöver man en stor axpump. För bränslet hamnar i princip alltihopa på väggarna då. Och denna har en jättestor axpump. Så själva förbränningen behöver inte så mycket mer bränsle när du gasar. Precis när du rör gaspedalen, utan det är för att väta väggarna. Wall wet. Progressionsförgasare. Då funkar det så här att du har gasspjället här och sen när du ger full gas, första steget, du öppnar första steget så att säga. Och sen när du ger lite mer gas, då öppnas ett andra steg. Men det hålls igen utav ytterligare ett spjäll. Och det öppnas inte förrän du får vakuum. Och det är det som den här lilla konstruktionen den är till för då. En vikt och sen en dämpkolv med olja. Och det är det som är specialiteten med den här förgasaren, att den klarar de här övergångarna utan att motorn hostar och hackar eller drar mycket bränsle. Så nu tar vi och plockar sönder den här, och vi ska ju titta extra noga på de sakerna som har med tumgången att göra, eller som skulle kunna påverka tumgången. För Stefan Gummesson, han gillar inte tumgången på den här. Och det kan jag säga att det gör inte jag heller, för den gick riktigt dåligt. Och det var speciellt på den bakre förgasaren. Så de bakre 3 cylindrarna där hoppade och hade sig, så den misstände på de bakre cylindrarna. Det vill vi inte vara med om.
Så vi ska titta på det. Och då behöver vi ju koncentrera oss på de sakerna som skulle kunna påverka tomgången. Och det är ju det mesta. Skulle choken ligga i eller kallstarten, då skulle det kunna påverka tomgången också. Eller om man har ställt upp spelet så pass mycket så att den har kommit ur tomgång, så att den är inne i progression, eller ännu värre att den är inne i låglast, förgasaren. Så de grejerna ska vi ta och kolla på. Det finns ju naturligtvis även en risk att fullasten är aktiverad. Alltså att progressionsspjället är öppet. Så det här ska bli spännande. Vi ska ta och plocka i sönder den här och så ska vi se vad det finns för någonting roligt som vi kan upptäcka. Vad det kan vara för fel. Så där, då ska vi kolla lite grann på de här förgasarna. Här har vi den främre och här har vi den bakre förgasaren. Tittar man bara så där på dem rent spontant så ser de ju väldigt fina ut. Ser ju orörd ut här på skruvar och så här. Man kan bilda sig en rätt så bra uppfattning om en förgasare genom att bara titta på utsidan. Man ser ju att vi är ju inte de första, eller rättare sagt någon har ju varit där innan. Kan ju ha varit jag då 1991 som har gjort de här märkena. Tror ju inte det. Men visst, så kan det vara. Någon gång så har de i alla fall öppnats och man har nog kontrollerat flottörnivån, för det är rätt så kritiskt på de här. Men i övrigt så tycker jag det ser bra ut. Smutsig är den ju. Så tittar man inne i där vi ska ha den renade luften, då ser man ju att det är lite märkligt, för att där är den ju smutsigare än på utsidan. Och tar vi endoskopet här så kan man ju se det ännu tydligare hur smutsigt det är här på sidan. Lite förvånande här, ventilationsröret är också smuts inuti. Och ja, det ser inte helt okej ut. Man kan ju fråga sig varför. Hur kan det vara så att den är smutsig här? Den har ju luftfilter, den här bilen. Så det måste vi ta och kolla upp. Vad har vi mer? Jo, om vi känner på kallstarten. Kallstartsapparaten, eller det som man annars kallar choke. Den ska gå riktigt mjukt och fint. Och det gör den. Det ska kännas nästan som om den vore inoljad. Den ska inte vara inoljad, men det är ju två aluminiumdelar som går mot varandra. Eller en aluminiumdel som går emot själva förgasarhuset. Och det ska vara tätt. Och det ska vi plocka sönder och kolla. Men det känns bra. Så den verkar till vara okej där. Sen ska vi titta på progressionsspjället, eller dämpningen till den. Och det ser väl rätt så okej ut också. Troligen så är det lite mycket olja i den här. Man ser att bälgen, eller tätningen, den sugs ihop lite grann när man har. Så den måste vi plocka sönder. Går inte tillbaka så där jättesmidigt. Vi ska ta sönder den och kolla på den också. Vi kan ju titta lite grann här på undersidan när vi ändå är igång. Här har vi ju blandningsskruven till tomgången som sticker ut. Som en liten spets där. Så där kommer alltså bränslet vid tomgång. Sen ska vi titta på progressionshålen, alltså övergångshålen. Och de är jätteviktiga för att en sån här bil ska gå bra. Och det är det som är lite karaktäristiskt för den här motorn, eller den här förgasaren överhuvudtaget.
Så tittar man här då, vi kan ju ta endoskopet lite närmare här. Så. Här har vi tumgångsskruven eller blandningsskruven för tumgång. Sen när vi öppnar spjället så visar sig 2 stycken små kanaler. Och de små kanalerna, de används precis när man går ifrån tumgång. Alltså man kan tänka sig när man parkerar, när man krypkör och så vidare. Då kommer den här till gå jättemjukt och fint om de här funkar då. De får inte vara öppna på det här sättet då, när de står på tumgång. För då får du ingen progression sen när du går över till låglast. Så de här 2 små kanalerna, de ska vi ta och titta lite närmare på. Och vi ska se så att det är rätt dimensioner och sådär också. Överhuvudtaget annars så ser det ju bra ut. Den nedre delen på förgasarna är gjord i gjutjärn. Och det gör ju att den blir ju lite mer motståndskraftig mot slitage. Så hela detta här är ju gjutjärn då. Andra förgasare brukar ju vara aluminium. Men här har fransoserna tänkt till. Och sen har tyskarna gjort det här riktigt bra. Så ser den förgasaren ut. Ja, vi tittar in i bränsletillförseln också. När vi ändå är igång. Och ja, här ser det ju inget vidare ut om vi säger så. Det vi ser här nu, det är rost. Och sen ser vi ända in till nålventilen där. Så det är mässingsdelen som är där i botten. Det är nålventilen. Och nålventilen påverkas ju av flottören. Så det är det första som bränslet möter när bränslet kommer in i förgasaren. Men som ni ser så är det ju rost. Jag vet inte om ni ser det. Ända där inne så är det ju, ja, det är en hel del rost alltså. Det kvittar hur många gånger man byter det här bränslefiltret, för den kommer ju dra i sig den här rosten. För bränslefiltret sitter ju innan detta. Detta ser inte bra ut. Detta måste man åtgärda. Det finns ingen mening med att rengöra den här förgasaren när det ser ut på detta sättet. Så detta måste man fixa först. Så jätteviktigt. Vi ska även ta och kontrollera inloppsröret eller röret, bränsleröret som går ifrån pumpen upp till förgasarna. Det är också i vanligt järn obehandlat. Och det funkar inte så där jättebra med dagens bränsle. Dagens bränsle innehåller ju lite andra grejer. Bland annat etanol. Etanol kan bära vatten. Och det bär vatten. Så den drar med sig sånt. Så här blir det liksom inte om man har haft en gammaldags bensin. Utan detta kommer ifrån tillsatser. Om ni vill så kan jag i ett annat klipp så kan jag visa er hur man tvättar bensin. Ja, tvätta bensin. Man kan tvätta bensin. Och få bort det som gör att det ser ut på detta sättet då. Det finns en rätt enkel metod. Tvätta bensin. Vill ni att vi ska visa hur man tvättar bensin, då skriver ni det i kommentarerna naturligtvis. Ni som har lite nyare bilar så ni behöver inte tvätta er bensin. Men äldre bilar kan behöva det. Ser det ut så här i förgasaren? Ja, då kan vi tänka oss hur ser det ut i tanken på den här bilen. Men här sitter ju bränslefilter så det stannar ju där. Men efter bränslefiltret, inte bra. Då fortsätter vi med
den förmodat dåliga förgasaren då. Den som gör att vi sitter här idag. Och det är denna. Vi kan ju börja och titta in i den. Den ser ju inte bättre ut om vi säger så. Där är ju en stor rostflaga där. Vet inte om du får med det, Amanda, på bild, men rost är där. Och där inne, långt där inne, så blänker det. Men ni ser längst, där är en sorgekant runt om och där är det rost. Inte bra. Vi tittar på progressionshålen på denna också. Här ser vi att här sticker inte blandningsskruvens spets ut så mycket. Den har ju alltså varit öppen betydligt mycket mer och det är ju för att vi får inte tillräckligt med bränsle på tomgång på den här förgasaren. Så den har ju skruvats ut och man har försökt få kompensera för det. Spjället ligger rätt. Progressionshålen syns där. Ser ju rätt ut så spjället ser ut till att hamna rätt. Troligen inga problem där. Det ska vi kolla på närmare. Vi kollar på kallstarten. Denna, det är ju svårt att få med det på bild, men den här känns betydligt raspigare. Och lite halvtrög på vissa ställen. Går lite hackigt. Och det var ju denna som vi hade ett läckage här också. Så där läckte det ju i huset här emellan den halvan. Och förgasarhuset där. Den är ju inte tät där, det sitter ingen packning eller så. Men det tyder på att denna delen, kulissen som går mot förgasarhuset, den tätar inte riktigt. Och därav så kommer det ut rök där. Det måste vi ta och kolla och se vad vi kan göra åt det. Tittar vi på dämpkolven. Här är ju någonting, den vill ju inte som vi vill den här. Den ska ju falla ner av sig själv. Och där är en kant där. Den går väldigt nära. Och det är precis som där är ett jack där den kan landa i. Så kan vi inte ha det. Tittar vi in i förgasaren från detta hållet så ser vi här då de dubbla spjällen. Och det översta spjället som är stängt där nu, det är det som man kan påverka med gaspedalen, gasreglaget. Och här är progressionsspjället som öppnas med vakuum då. De ska ju vara helt stängda när man står på tomgång. Då ska den här vikten som sitter här ute, den ska ju hålla det stängt. Så det ska vi också ta och titta på. Så här finns ju lite uppslag att kolla på och se vad det kan vara för någonting som gör att den är på det här sättet, den här förgasaren. Så vi plockar väl i sönder, nu är det ju dags alltså, nu måste vi plocka sönder de här förgasarna och titta och se hur de ser ut på insidan. Vi kör ju med Facom verktyg här så att den här franska förgasaren ska känna sig lugn och trygg. Där gick en bricka sönder, fjäderbricka.
Ska bli spännande att se hur den ser ut, om det är jättemycket smuts i den eller hur det ser ut. Här har vi en nackdel med de här fjäderbrickorna som ni ser här. När jag har lossat så kommer det små flisor av. Så det var väl inte sådär jättebriljant av fransoserna att ha sådana brickor där. Men så är det i alla fall. Packningen hel men smutsig. Och här har vi flottören. Och fortfarande lite bensin i den. Vi tar och kollar och ser hur det ser ut. Japp, här var det smutsigt. Jag kör ner endoskopet här. Kolla här i detta, vänner. Det här var ingen vacker syn. Nu har jag stoppat ner den i bensinen också. Och som ni ser så är det ju avlagringar överallt här. Och detta letar ju sig till sist naturligtvis in i munstyckena. Och kommer ju till och ställa till med någonting. Den saken är ju klar. Nu ska jag visa ett litet trick på hur man skulle kunna göra för att ta reda på vad det är för någonting det här. Vid blotta anblicken sådär så skulle det här kunna se ut som grus. Det skulle kunna vara. Det skulle kunna vara filtermaterial. Det skulle kunna vara metall. Det skulle kunna vara rost. Det skulle kunna vara aluminium. Det skulle kunna vara en dålig bränslepump. Alltså det finns ju väldigt många olika saker som det här skulle kunna. Här ser vi förresten aluminiumspån som glimmar där. Kommer troligen av de där brickorna som vi ifrån de där brickorna som vi pratade om nyss, fjäderbrickorna till skruvarna. Inte så kul. Men vi ska se. Man kan ta en lite tunn servett så här. Och en magnet. Och ta ner i detta då. Och så kan vi se om vi får upp någonting. I så fall så är det ju metall. Alltså järn. Då ska vi se hur det här ser ut. Vad är det vi får med oss upp? Jo då. Här har vi alltså järn. Vi ser om vi kan se det med endoskopet här. Där ser man att vi fick upp. Kan vara svårt att se det på bilden där. Men det är i alla fall så att vi har fått med oss upp järnmetall. Och så då kan man nog säga att där finns på något ställe så har den dragit med sig rost eller järnflis. Så det kan vara bränslepumpen eller så kan det vara så som vi misstänkte innan att den har helt enkelt rostat i nipplarna och kanske rost i röret också som är till förgasarna, bensinröret. Så det ska vi ta och kolla på. Verkligen. Men innan vi går vidare så är det ju lika bra att vi tar och mäter upp slitaget i spjällaxlarna också. Eller, det är ju primärsteget som är det viktigaste, där tumgången ligger. Så vi tar och mäter upp det slitaget också. Vi såg ju att det rök lite grann där när vi hade rökmaskinen ansluten. Så vi kollar slitaget helt enkelt. Så.
Vi nollar väl den där så. Ganska exakt en tiondel. Inte sådär jättebra. Ska vi se på den andra förgasaren. Det är ju i princip omöjligt att få tag i sådana här förgasare nu, så att man får nog hålla till godo med det som man har, men vi ska ju se lite grann här hur mycket det kan röra sig om. Ska vi se här. Lite svårt är det att komma åt och mäta precis där. Nu ska vi se här. Faktiskt mer än en tiondel i den förgasaren. Det är typ 1,5 tiondel. Så det är ju lite mycket. Man kan säga att känner man att det är glapp, då är det för mycket. Och här känner man ju det faktiskt, och man ser det tydligt också. Så inte riktigt bra det här. Men vi har inte mycket att välja på. Det är nog någon av de finaste förgasarna som finns överhuvudtaget till de här bilarna, så att vi fortsätter helt enkelt försöka göra det bästa av den här situationen. Då ska vi se. Där ser man att den ser ju lite repig ut. Den ska vi ta och kolla lite noggrannare på. Ta ett skjutmått och kollar vi i ytan här. Denna ska vara riktigt jämn. Den behöver vi nog ta och slipa till den här ytan. Det gör vi precis innan vi tar i den i badet. Den ser inte trevlig ut. Mycket smutsig.
325 har vi där, 1200 där. Här ser man att den är väldigt ojämn, speciellt där skruvarna har suttit. Fortfarande ojämnt där. Fortfarande lite där borta. Nästan perfekt. Lite till. Så där, nu är den helt jämn. Så. Denna här däremot är ju inte... Så ska det se ut. Perfekt. Då har vi plockat isär den här förgasaren och det är dags att tvätta den. Och jag tänkte vi tvättar med ultraljud. Och vi kör med citronsyra så blir det precis riktigt rent. Citronsyran har ju den fördelen att den tar allting, oxid och sådär som sitter på munstycken och sånt, så det kommer att bli riktigt fint. Så vi
stoppar ner den i vår ultraljudstvätt. Då ska vi se här. Vi satsar väl på att ha en 2% i lösning kanske med citronsyra. Munstyckena stoppar vi i en separat burk. Och lite starkare till dem. Vi får nog ha lite mer vatten. Citronsyra är ju bra också för det är ju inte farligt. Utan när det är riktigt koncentrerat naturligtvis. Så den ställer vi där. Och själva förgasaren, den tar vi naturligtvis upp och ner så att den smutsen som finns här, att den ramlar neråt då. Spjällaxlarna vill man gärna inte hålla på och köra för mycket syra på, så det är bra om de ligger ovanför vattenytan. Men detta kan vi ju mycket väl ha i så att säga rakt i här då. Så där. Det kommer ner till att gnissla och föra ett eländes liv detta här, men vi sätter den på en kvart bara så att det är inte så länge den ska vara i. Så vi kör igång den. Så där ja, nu har det gått en kvart, 20 minuter, så ska vi se hur det ser ut. Här har vi alla munstyckena. Riktigt rent blir det. Så nu ska jag ta och direkt gå iväg och skölja av det här med varmt vatten. Så att, och efter det så ska vi ta och spruta på WD-40 så att det inte oxiderar. Så skölja av blir det nu. Så där ja. Nu är det här rent. Verkligen. Och det som sitter kvar här nu, det är sånt som, ja, det ska sitta kvar. Det tillhör förgasaren. Allt annat är borta. Men ta och spruta det med WD-40 så att det inte oxiderar igen. Precis när man har tvättat det så här noga så kan det annars börja oxidera. Så brukar jag lägga på lite WD-40. Och sen torkar vi av det. Och samma sak de här små delarna. Så. Så här blev det lite att bita i. Nu ska vi ta och kontrollmäta. Alla munstyckena ska kontrollmätas. Det var ju en ny förgasare när den monterades på 80-talet. Men det kan ju hänt mycket sedan dess.
numret eller storleken står ju på munstyckena, men det är lika bra att vi tar och mäter det så vi är helt säkra så att det inte har varit någon förstå sig påare och brottskört upp dem eller sådär. Vi vill ju att det ska vara exakt rätt munstycke i den här, så nu mäter vi dem och kollar dem så att de är precis rätt. Det gör vi i nästa avsnitt, och i nästa avsnitt så ska vi också justera dem, och det är då jag ska ta och visa den här metoden som jag har tagit fram för att justera förgasarna så de blir absolut perfekt. Hoppas ni tittar då också, och fram till dess så får ni ha det riktigt gott.